Det har blivit dags att runda av det här programmet. Hans G, vad är det mest anmärkningsvärda som har hänt i travet idag? Två diskvalificerade vinnare på V75. Det måste vara unikt. I fotbollen, Billy? 11-1 för Stryktips, men bara 58 spänn. Det var taskig utdelning. Ja, för jävligt. Ja. Målvaktstränare Leffe Karlsson. Ja, om vi fortsätter kopplingen till tipset här så vi bara beklaga att dagens match hamnade på måltipset. Det skulle det absolut inte ha gjort. Nej, 6 mål, det var några för mycket. Ja, för mycket. Okej, och skulle ni där hemma nu till äventyrs ha kvartat in i lördagssoffan så kan vi avhjälpa det. Först ska vi säga att vi kommer tillbaka samma tid nästa lördag förstås klockan 15. Och här är nu för er som inte har hängt med under hela eftermiddagen en snabb repris. Det här var tipslördag idag. Hej så länge. Kul att vara keeper. Arsenals David Seaman har nog blandade känslor. Vi tittade på målvakternas helvete. Men en del kan aldrig lägga av. Hör på Altmeister Chilton. If I play and I can play quite well, then why not? You know, it's better than sitting in an office. Yeah, it is. Or working for TV companies. Veckans mål, ett välskruvat verk av Liverpools Stan Collymore. Sex and drugs and rock and roll med Newcastles tilltänkte Asprilla. Veckans hot shot. Kaxige kusken, en man som är stor i orden. Jag tror jag vinner det här, ja. Men liten på jorden. Jag trodde jag skulle slå han, men han lurer oss där och körde sakta första varvet. Och sen var det omöjligt att hinna fatta. Någon kommentar? Ja, det var ju en ren kuskseger. Tycker jag med. Jag satt och såg. Nej, det är inte Arnold Schwarzenegger. Bara en finstämd idolbild på Wimbledon. Laget som ingen tycker om. Andy Cole gav Manchester United ledningen. Och Wimbledon bidrog med ett självmål. Samtidigt mållöst i paus på St. James' Park. Men efter sidbytet avgjorde Les Ferdinand för Newcastle. Det blev 2-0 mot Sheffield Wednesday. Eric Cantona hade roligt på Selhurst Park där United triumferar med 4-2. Din triumf som tippare inträffar säkerligen om en vecka. Då ses vi i tipslördag klockan 15. Tipslördag presenterades av Aftonbladet, Tipstjänst och Prips.